Hej och välkommen tillbaka det här är Nick agria Jag ska gå igenom förändringsfaktor. Jag har ju skrivit här. Vi har gått igenom den här innan alltså förändring i procent. Då gör vi så här att vi tittade på förändringen. där? Förändringen Jag är Skillnaden mellan dessa, alltså då och nu, skillnaden är ju 1800. dividerat med 2600, alltså då, det gamla värdet. värde. Så om vi skulle räkna den då har vi 18 dividerat med 26 så har vi 0,69 procent. Inte procenten. 0,69 är 69 procent. Det betyder att eh, du har fått rabatt om man säger så. Om det här är rabatt så du har fått 69 procent i rabatt. Men man kan räkna också så här. Man kan räkna förändringsfaktor. Faktor genom att dividera det nu med då, alltså nytt värde dividerar med det gamla värdet. Så om vi skulle dividera 800 genom 2600 så har vi 8 dividerat med 26 så får vi 31, 0,31 den här 0,31 är den som vi kallar för förändringsfaktor. Vad det betyder är att så här från 100, alltså 2600, det är vårt 100% och sen blev det 800 och för en... Uh, så från 100% till 31% Okej, okay? så det betyder att den har minskat med 69% alltså från 100% den har minskat med 31%. Så vår förändring, vår rabatt är 69%. Ibland är det lättare att räkna med, med förändringsfaktor eller ibland egentligen, det lättare att räkna med förändringsfaktor än att räkna förändringen. Därför att om du ska räkna förändringen så du ska räkna skillnaden mellan dessa. Om, tänk om det är jättestora tal, då blir det jättesvårt att ta skillnaden. Men här är det lättare att se skillnaden mellan eh, de procentenheterna. Okay, vi ska titta på en annan, till exempel här har du Då säger jag igen. Till exempel eh, 390 000. Eh, vi säger att det är eh, någonstans i världen invånare ser vi. Och det är nu, är ju, vi säger att den här, en miljon. Okej, okay, nu har den en miljon invånare, den har gått upp så mycket. Så Vi ska titta förändringsfaktor på den, så om vi jag skriver FF för förändringsfaktor så har vi nu är det en miljon. med 390 000 alltså då. Fyra, jag ska ta bort fyra. Så har vi 100 Dividera med 39 Då är det 2,56 Och Det här är vår förändringsfaktor, alltså från 100% blev 256% Så om jag skulle vilja veta förändringen hur många procent den har ökat så tar jag 256 subtraher med 100 och det är 156 procent. Den har ökat med 156 procent. Naturligtvis du kan räkna det här också genom att ta skillnaden mellan dessa och sen dividerar du med 390.000 och då får du också 156 där. Men på något sätt det är mycket mycket lättare att räkna med förändringsfaktor. Och förändringsfaktor skriver vi hela tiden i decimalform inte med procentform. Okej. Okay? Yeah. Okay. Det finns en till situation som du kan använda förändringsfaktor till exempel då säger vi eh, Du ska räkna

Så jag multiplicerar med 0,55 Alltså tar 600 multiplicerar med 0,55 Så får du 1980 Och sen säger du att jag, jag ska ta bort 3600 med eh, tre, Jag bort 1980, inte 3600 från 3600 så 3600 Subtraherar så med 1980 Så får jag 1620 Det är den som jag ska betala. Okay. Det är metod 2. Om vi ska använda um, förändringsfaktor så vet vi att det är 100 från början och den har sänkts med 25% så har vi bara 45 kvar. Så har vi eh, 0,45. Så nu, det, pri det nya priset är det bara 45 av den gamla. Så har jag 3600 multiplicerat med 0,45. Så 3600 multiplicerat med 0,45 så får jag också 1620 kr. Jag tycker att den här är väldigt väldigt enkel därför att det är bara den här som jag ska räkna den här egentligen när du är när du är varmare om kläderna så då behöver du inte visa den delen. Det är bara den som behöver man visa egentligen. En till så har vi då eh, vi tittar 9000 kronor och eh, höj, höjning. Det har blivit dyrare höjning med eh, 39% Så frågan är hur mycket kostar är det nu? Så naturligtvis metod 1 kan du göra det method add. At the multiplier 900, are new and draw. I need to send multiplier with 0, 13 Sorry, I need to send multiplier with 0, ,39. So, I have 3,510 kronor. Och ada adderar jag den. 3510 därför det, den den höjdes plus 9000 då. Så 12.510 kr. Men om jag skulle göra det med tub 2 med förändringsfaktor. Då vet jag redan att 39 från 100 eh, jag, ska ta bort, jag ska höja den 39 det är ju 139 så har jag 100 plus 39, inte minus, 139. Det blir 1,39. Om jag skulle räkna den här nu så har jag 9000 multiplicerat med 1,39. Så om jag skulle multiplicera den. Jag är säker på att vi får 12510. Men uh, vi kontrollerar ändå 12510. Kronor. Så, så det, om du skulle Om du skulle röja eller sänkas så tar du subtrahon från 100 subtraherar med hur mycket har den sänkts. Men om det är höjning så tar du addition. Så från 100 adderar med det hur mycket procent har den höjts. Och sen bara multiplicera med det hela. Så får du, eller gamla. Så får du den nya priset. Och om du känner dig redo nu för förändringsfaktor så går du till sidan eh, 93 till, oj det är ganska många här nu, eh, sidor 93 till 95 och det ska ha 2037 till 2052. Och sen när du är klar så går du till eh, Sedan 112 står det där. Sidan 112. Och det är en fördjupning, det är röda sidor men det är jättebra att du ska titta på den också. 112 till 113, 2107 till 2112. Så om du har fastnat någonstans så se till att du får hjälp. Antingen mig, genom mig, din egen lärare eller någon kompis som kan matte. Och vi ses nästa genomgång. Ha det så bra. Hejdå.